Igår när jag var ute på krogen så träffade jag Jesus. Han satt där och tog en öl helt själv. Jag samlade mod och jag drog ett djupt andetag och gick fram och sa jag behöver hjälp. Jag sa, hör du, kan du ens ha Gud? Att jag har en fråga som är rätt akut. Jag har försökt ringa men får inget svar. Vet inte om han hör. Kan du hälsa Gud att jag behöver lite framtid? Någonting som ger mitt varma hjärta lite lugn och ro. Sorry om jag stör, men världen är ju helt jävla kör. Jag bussar på en bön. Om du kan hälsa Gud att vi behöver bara lite, lite mindre krig och svält och fattigdom och allt och så. Varför är man här om livet är en enda misär? Ja, kan du hälsa Gud är här? Säkert att den finns det någonstans. Och om jag letar lite till så hittar jag nog fram.